Nästa. Hej och välkommen till en ny video. Idag ska jag spela med Alec. Eller inte Alec, jag menar Kim. Han såg ju det livestream. Säg hej. Jag gör en länk i beskrivningen till hans kanal. Så ni kan checka in den. Dags att spela Shadow of Evil. Skit i. Han får ändå fler subs. Alltså prenumeranter. Jag tycker inte om den här banan så mycket. Nej, inte jag heller. Den är bara förvirrande. Sådana här monster kommer från ingenstans. Du ser den där konstiga gubben här uppe. Han är fett, han är lilla. Nej, inte livestream. Kanske också lite tråkigt. Det är fett varmt ute. Tänk man bara spela ut PS4 utan. Jag känner mig kompis. Tänk om man körde vet du, en PS4 ute. Så konstigt det skulle vara det. Har du slut på skott? Oh shit, du dör. Jag såg det precis, du blev slagen. Du får köpa vapen då. Varför köpte du den? Den där är inte bra. Den där är inte bra. Man bara köper en klubban ute och sen då man bara slänger iväg den utan att ha stuggat på den eller något sånt. Du kan köpa vapen här nu. What the fuck is this even doing? Jag fick en sniper. Vänta, jag kommer. Oh, look at this. It's like a Tommy gun got it on with a paddle skin. Kom. Hey. It cannot be cleansed. Your sins
Ja, nej, du har inte råd. Du har inte råd. Oh shit. Jag fick ju sån här, vet du, en tuggummi som gör så att om, när du tar ut en vapen ur... Oh my god. Jag fick en jättedålig vapen. Nej. Var är du? Han ser det, deras huvud, vet du, den exploderar. Jag behöver hjälp här nere. Åh, fan. Du blir jagad. Jag har han bort. Jag kanske kan öppna den. Alltså jag får alltid den här, vet du, den här bazookan. Typ en av dem. Vart är du? Ja, oh, det är där. Jag såg inte dig. Jag är till. Jag är 20 headshots. Jag är 20 stycken headshots. Ja. Ja. Wallen. Det är som att jag kommer äta korvstrål någon gång. Mm. Den var inte fast. Alltså den här barnen är för stor. Det är läskigt att vara själv här. Ja, ah, nu kommer de här flugorna och sådana saker som jag inte gillar. Oh shit. Kuckskull. Ah, jag kommer dö. Jag visste inte att de här var så starka. Duh. Jag kan inte reviva den här killen. Har jag uppgraderat en vapen? Den var gratis. Jag kommer. Ja, det dog. Jag kommer. Jag skyddar mig. Ow. Oh shit, jag... Oh my god. Köp här. Vet du vart är du?
Vart är du? Du vet att vi öppnat en dörr. Jag kommer dö, Nej, vad sjutton är du? Ja, är det där? Men du vet att vi öppnat en dörr. En annan dörr. Jag har ingen. Oh shit. Du var fast i, vet du, en... Hur många är det bakom mig? That was a little closer than I would like. Men kom, följ efter mig. Jag har ingen pistol. Jag bara har Men jag kan hjälpa dig. Följ efter mig. Och en kille blev skadad. En kille blev skadad. Nej, en kille blev skadad, sa han. En kille blev skadad. Did you see the truck that hit you? Och den, ta den. Det var den vi fick från tåget. Det var den vi fick från tåget. Alltså den här... Fingar. Ja. Okej. Jag ska äta. Nu. Ja. Okej. Du kan lämna bara för att... Hey Floyd! I was at the fight last week. You messed him up good, you fucking animal. Nej, jag är lite trött. Okej, hej då. Bra. Vänta, hör du mig? Fan, jaha, jag trodde du hade redan lämnat. Jag bara, okej. Oh shit! Oh nej, fan. Nej, vi har förlorat. Alltså, den här konstiga monstren det här. Okej. Ja, vi kanske kan spela sen. Nej, inte idag. Jag är trött. Okej. Hej då. Hej då. Vi ses i skolan. Ja, som ni vet, jag gör en länk i beskrivningen. Ja. Arif. Till hans kanal, ja.